Här i Uppsala finns det många kastanjeträd runt gatorna. Längs gatorna. Och på våren då kommer jättestora vita blommor i kastanjeträden. Och bladen kan vara stora som paraplyer. Och det skriver Barbro Hörberg om, en vacker vis om ögon som är känsliga för grönt. Barbro Hörberg. Det är så vackert.